ni och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag ska vi köra ett nytt LSBDFR-avsnitt och vi kommer också köra med en helt ny Sprojlans bil, hörrni. Det här är en Passat, tror jag att de här heter. Jag är inte så insatt i just de här, men det är Volkswagen. Jag tror att det är en Passat. Den är riktigt, riktigt nice. Ja, vi kommer köra med den här idag. Vi kommer också köra med EH Moddings kläder. Och ja, bara köra lite vanlig liksom patrull, patrullera runt och testa ut den nya bilen. Så om ni gillar när vi testar nya bilar, så lämna en like och prenumerera. Jag uppskattar det jättemycket mer än vad ni tror. Ja, det är riktigt, riktigt nice blåljus också. En av de bästa blåljusen jag har testat på såna här ELS-bilar. För de är jättebra takt och allting. Men ja, jag har nog inte något mer att säga. Så jag tänker väl att vi rullar ut i patrull. Och hörrni, jag vill att ni ska kommentera en till sak. Kommentera gärna vad ni tycker, om jag ska börja köra med webcam eller om ni gillar när jag kör utan så här. Kommentera det, för jag vill jättegärna veta det. Så att vi kan göra ännu bättre videos helt enkelt. Okej, vi har fått larm om ett pågående slagsmål, så vi ska rulla prio 1 på det. De ska tydligen ha slagsmål mellan två personer. Ja, vi drar på det helt enkelt. Jag tänker att vi drar taser. Öj, upp med händerna, taser. Upp, nej men du för i helvete. Har vi batong? Stanna, sluta, ej, mannen. Sluta. Men gubb, sluta. Ner på marken för i helvete. Men alltså trafiken, de är ju helt störd. Fan håller de på med? Jävla idioter. Okej, vi behöver ambulans till de här. Jag tänker att han gick ju på mig, så jag hade ju inget annat val. Vi gör så här. Sådär. Ska se om just det, jag har glömt att installera svensk ambulans. Okej, vi har fått okej, det är en polis som aktiverar panikknappen, så ambulansen får ta hand om det här. Det här måste vi dra prio 1 på. Det är tydligen en kollega som ska ha tryck på panikknappen för att han har blivit överfallen. Så det drar vi ju det är alltid vår högsta prioritet. Här ska det vara. Jag vet inte varför. Har han bara råkat tryckt eller? Okej, jag tror han har råkat tryckt på knappen. Okej. Ja, men då får vi rulla vidare, eller så har larmet buggat. Jag är inte riktigt säker. Okej, vi har fått larm om att det tydligen ska vara attention. Det är tydligen någon som ska vänta på oss vid en parkering. För det ska tydligen ha hänt någon olycka på parkeringen. Så vi drar på det. Okej, nu är vi framme. Vi verkar ju se vad det är som har hänt här helt enkelt. Det ligger ett djur här som vi behöver kalla för, vad är man kalla? Animal controller, va? Ja, okej, den här vägen känner jag att vi behöver spärra av. Alltså, det här går inte. Vi är fan idioter i GTA-trafiken alltså. Ja, kan de här sticka åt helvete eller? Okej, vi ska... Hon här ska vi ta till sidan av vägen. Vi ska först... Eller jag tänker vi behöver inte söka igenom hon eller något. Hon får ta en ambulans. För det är ju hon som har kraschat bilen. Vi ska se om Animal Control kunde komma. Vi ska ta och ta en tow truck till den där.
Ja, men där tog Animal Control den. Ska man bland stämta hon där. Perfekt, men då tänker jag att vi åker vidare. Okej, vi verkar ha fått larm om en pågående biljakt och det har hunnit blivit natt också. Det ska vara på vägen här nere. Vad är snabbaste vägen dit? Jag tänker att får man köra eller? Vi gör det nu. Sådär, de ska vara lite längre fram så vi ska komma ikapp biljakten helt enkelt. Där, nu har vi kommit ikapp biljakten. Snälla, säg inte att han kör in i stan. Nej, bra. Vi hoppas ju att han är ute på motorvägen, men man vet ju aldrig. Nej, nu drar han inte i stan. Fan också. Vi vill inte ha han in i stan eftersom det är mycket, mycket folk in i stan helt enkelt. Så då vill vi inte ha han där. Nej, men du, hur kör du? Han måste ju vara påverkad av någonting. Så vi hade en polis där, har vi den, ja. Ska se om han här vill stanna eller om det här blir en sån här riktigt lång biljakt. Wow, du, vad fan gör du? Vad gör du, mannen? Oh, jeez! Oh, wow, wow! Okej, den här jäveln måste vi ju... Oj. Okej, kan vi få spikmatta på rätt plats, kanske? Ja, ah, perfekt. Eller, är den på fel sida av vägen eller kommer han smälla den? Ja, ah, det är fel sida av vägen. Åh, oh, nej. Ja, men du, vad fan gör du? Okej, han kör som en galning alltså. Ska försöka göra ett nytt försök med spikmatta kanske. Jag är Wow. Ska försöka preja. Alltså det är svårt att preja stan. Nej, jag trodde han skulle dra på vägen alltså. Åh, här. Nej, vi kan inte preja här heller. Här kan jag preja innan. Nej, gasar och biljävel. Sorry för språket alltså. Här. Nu jävlar. Stanna då. Han vägrar ju upp. Ja, där står ju någon. Oj, okej, vad gör han nu? Okej, vi kör här. Okej, jag tänker att vi gör så här. Så. Upp händerna. Ut ur bilen, stanna. Stanna, annars skjuter jag. Taser. Fan också. Kom igen. Kan vi klippa han? Oh, taser! Åh, oh, träffar. Det är svårt att träffa med de här alltså. Satan, han springer. Men hoppa då. Nej, men du, grabben. Okej, kan vi få en enhet som... Men slutspring. Den här lasern på taser vill jag ha bort. Det är ju riktigt störande. Får vi en patrull framför oss eller? Ja, där kommer kollegan. Stanna då. Perfekt. Snälla, kan du ramma han? Nej, men du. Nej, men idiot. Fan. Okej, vi börjar få slut på luft här nu alltså. Ja, bra kollegan. Oj, sorry. Alltså... Vi har varningsskott. Stanna då. Nej, jag hinner inte kappan här alltså. Där är han. Men polis, alltså kollegorna i GTA. Jesus, vad värdelös. Kom igen nu kollegan. Så, stanna där nu för i helvete. Spring inte.
Spring inte ner på marken. Ner på marken. Bra. Sådär, perfekt. Åh. Oh, äntligen. Vilken tid. Han gav inte upp i första taget, alltså det kan jag inte säga. Okej, vi tar och söker igenom han. Där har vi en till kollega också. Och fråga om vi kan få skjuts in till stationen. Eller in till vår bil som vi lämnade borta. Han hade en pistol och Mariana på sig. Vi ska också ta och kolla upp han i systemet, se vem han är. Jesse Bush. Okej, han är efterlyst. Det förklarar varför han sprang. Behöver vi? Jo, vi behöver ju en polistransport till han. Någon här får ta han. För att vi har ingen bil. Men då tänker jag att då hämtar vi en ny bil och åker vidare. Okej, vi har några, oj, vi har några kollegor som tydligen ska ha tappat bort en efterlyst person som de har åkt efter. Så nu begär de backup som också söker efter dem, som vi ska åka kold 2 på det. Okej, det ska vara här någonstans. Okej, så det är tydligen en pilot av något slag. Undrar hur man kommer in här. Jag vet inte riktigt det. Ska vi se, det här är golfklubben. Kommer man in här borta kanske? Ska vi se, där kommer man in, perfekt. Nu ska vi se om vi kan prata med polis, antar jag. Ja, det är polis, okej. Okay. Jag trodde du hade installerat svenska polishelikoptrar. Tydligen inte. Så där, då ska vi prata med hon. Tjena, tjena. Okej, okay, så de försöker leta efter någon som har flytt. Okej, okay, så de behöver tydligen någon som ska kontrollera deras kamera. Och det vill de tydligen att vi ska. Left mouse, guide to a new location. Ground units. Okej. Okay. Okej, okay, så då ska vi tydligen hjälpa hon här med kamera. Okej. Okay. Ja, ja, men vi kan väl testa. Larmet buggade, men vi har fått larm om att det ska tydligen vara en superstor... Oj. Om att det ska vara en jättestor olycka på motorvägen. Så vi kommer dra prio 1 på det. De behöver både polis och ambulans och brandkår. Hela köret på plats alltså. Okej, okay, här ska vi ha en olycka. De har polis på plats. Jag vet inte varför exakt de behövde oss. Men okej, okay, det är någon som har kraschat en Porsche. Det är 3 bilar här. Okej, okay, vi ska tydligen prata med supervisor. Vart är supervisor då? Är han här eller? Ja, ah, perfekt. Secure the scene. Okej, okay, så de vill veta vad som har hänt här. Och det ska tydligen vi ska gå runt och prata och se vad som har hänt. To remove the roadblock. Okej, okay, så vi ska tydligen gå och prata med misstänkta här. Okej, okay, och försöka ta reda på vem det är helt enkelt. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Men jag antar väl att vi kanske börjar prata med han här. Kolla upp han i systemet till att börja med. Okej, hans körkort är indraget. Jag vet inte om man... Nej, det är olovlig körning. Det blir han inte arresterad för. Men jag tänker att vi tar sig igenom han. Ja, jag vet inte om man får göra det, men vi gör det nu. Inget olagligt på sig. Vi ska också kolla om han körde påverkad. För om han körde påverkad så är det ju högst troligt att han har orsakat olyckan, tänker jag.
Så ja. Ja, han får ta en taxi hem. Får han något straff? Jag vet inte. Okej, vi ska prata med medic. What information can you give me? Okej, så vi ska tydligen när vi är klar och har frågat de här så ska ambulansen ta med dem in, för de är tydligen lite skadade. Har inget olagligt där. Vi ska checka igenom han också. Ser så att han inte har något på sig som gör att han kanske kraschade eller något, jag vet inte. Nu är det ett spel, så nu gör vi lite som vi vill. Men vi tar också och kollar alkoholnivån i hans blod. Så att det inte är något fel med det. Han körde påverkad. Okej, men då tar vi och arresterar han då. Troligen var det han som orsakade olyckan eftersom han körde påverkad. Så jag tänker att vi tar han. Så får ambulansen här ta med dem in. Sådär, då kan ambulansen ta med dem in. Perfekt. Men då tänker jag att vi rullar vidare, för då har vi avklarat vår uppdrag här. Och hörni, då var det här avsnittet också slut. Jag hoppas att ni har haft det riktigt roligt att kolla på det här avsnittet. Och att ni gillar när jag gör de här visorna helt enkelt. Om ni gör det så prenumerera och likea jättegärna. Som sagt, jag uppskattar det mycket, mycket mer än vad ni tror. Och jag gör mitt bästa för daily uploads. Men jag har också annat att göra. Men det här är rätt så hög prioritet. Så ja, en lite god krasch också. Men hörni, jag hoppas att vi ses i nästa video. Så ha en fortsatt bra dag. Ses vi. Hej då!